Så att samhällsekonomin går så dåligt så fortsätter börsen att stiga. Och det här, det förbryllar aktieanalytiker. Men svaret finns förmodligen i USA. Arbetslösheten är på rekordnivåer som inte setts till sedan finanskrisen för 10 år sedan. Svensk ekonomi befinner sig på en botten, men börsen är nästan på toppen. Hur kan dessa världar skilja sig så åt? Jag har svårt att begripa det, men när jag försöker tolka placerarna så är förväntningarna om en väldigt snabb återhämtning en av de viktiga faktorerna. En annan viktig fråga är också vad centralbanker och regeringar har gjort i form av bidrag. Stockholmsbörsen ligger nu bara några procent efter var den befann sig vid årsskiftet. Men det är inte i Sverige man hittar svaren på uppgången. Den amerikanska börsen är ungefär halva världsbörsvärdet. Där finns alla de största bankerna, institutionerna. Där finns den mäktigaste centralbanken. Så i alla krislägen och nästan jämnt faktiskt så styr den amerikanska börsen de övriga börserna i världen. Men uppgången är inte jämnt fördelad. IT-aktier och då de som förkortas FANG, Facebook, Apple, Amazon, Netflix och Googles värderingar har exploderat. Så här ser det ut. Om man tittar på USA-börserna i genomsnitt kommer först fallet i mars under coronaepidemins utbrott och sen lyftet. Men tas IT-jättarna bort i den undre linjen ser det sämre ut. För IT-bolagen har verkligen lyft under samma period och ökat gapet mot övriga bolags värdering. IT-företagen har, de flesta av dem, haft en väldigt kraftfull och stark vinstutveckling. Sen så är det, IT är framtiden, internet, handel på internet, informationshämtning på internet. Och särskilt i ett krisläge som vi har haft de senaste 3 månaderna så har ju då IT kommit att öka sin efterfrågan i och med att så många människor världen över inte har kunnat rent fysiskt genomföra. Exempelvis inköp. Så att det finns en logik bakom att IT-sektorn har utvecklats bättre än de övriga. För bara några minuter sedan stängde vallokalerna i Polen där första